Det här arrangemanget som vi ska göra ikväll, som ni är varmt välkomna till, gör vi tillsammans med ABF Malmö, tillsammans med demokratikollektivet Watchy, och ganska tätt kopplat till de teman och diskussioner som förs i distanskursen Lokala tankesmedjan, som finns på folkhögskolan. När vi bokade det här arrangemanget så trodde vi att det skulle bli nyval fram i mars. Och nu är det inte så faktiskt. Landskapet har hunnit förändras en gång till. Men jag tycker det känns precis lika relevant att ha det här arrangemanget ikväll. Och sätta det här fokuset på hur vi kan utveckla aktivismen i den digitala dimensionen. Och kanske också såklart hur interaktionen kan se ut mellan den progressiva rörelse vi bygger på gator, i mötesrummen, men också hur vi gör det online, i olika former online och digitalt. Så därför så vill vi hälsa Anna Westberg varmt välkommen från Skiftet. Sina vd. Tack så mycket. Hörs jag? Ja. Ja, bra. Jag heter Anna Westberg. Jag kommer från Göteborg, men jag bor nu i Stockholm. Så som alla som typ jobbar med sånt här som jag gör. Det är lite tråkigt så att det ska vara så. Men jag ska prata om hur man kan om olika former av aktivism och hur man kan få aktivism att bli hur digital aktivism inte är något specifikt bara för internet, utan att det är någonting som hur man kan bygga broar mellan internet och gräsrotsarbete på gatan. Så Skiftet grundades en månad efter valet. Det som vi ser som aktivister, det är de som vi har på vår mejllista. Så vi har 44 000 människor som på något sätt får mejl av oss emellanåt. Vi har 59 000 likes på Facebook och 23 000 följare på Twitter. Men vi har inga anställda eftersom att vi inte har... De enda pengar vi får in är ifrån de som donerar pengar till oss, vilket är 500-600 personer. Och vi använder teknik för att få folk att engagerade. Det är ett verktyg, det är liksom inte, det är inget ändamål. Anledningen till att vi är så stora är att vi hade turen att ha en grund att stå på. Vi kanske känner till Alliansfritt Sverige. Vi som grundade Skiftet var med i Alliansfritt Sverige. Vi kände att det var ett för starkt laddat varumärke. Vi kunde inte göra så mycket med det, mer än att skriva negativt om Alliansen. Men det finns så mycket mer än att skriva negativt om Alliansen. Vi kunde liksom inte föra bredare kampanjer, utan vi var tvungna att koppla allting. Så därför försökte vi, det här är vårt sätt att bredda oss och göra någonting större. Så nu så för vi kampanjer. Till exempel en kampanj mot det transatlantiska handelsavtalet TTIP. Och den kampanjen har snart fått 20 000 underskrifter. Det är alltså en namninsamling, och vi ska försöka ha demonstrationer och sånt också. Men eftersom att vi inte har några anställda så blir det jobbigt för oss det blir svårt för oss att planera och organisera ett större event. Men det är på G. Det är liksom i framtiden, så har vi tänkt det. Men naturligtvis, grejen med digital aktivism, den här typen av digital aktivism, det är att det är liksom en enskild händelse som händer här i Sverige, utan det här är någonting som är en global trend. Så därför tänkte jag berätta om liknande organisationer som finns över hela, som dels är globala, som sträcker sig över hela världen, men även andra nationella organisationer som finns i andra delar av Europa och andra delar av världen.
Nu kanske ni undrar varför jag har en flamingo. Men grejen är att de här organisationerna, de är ju medlemsdrivna. Det är inte organisationerna som bestämmer vilka kampanjer man ska föra. Och vilken typ av... För att det här är en ny form av aktivism. Det är en del att man ska, många människor ska komma samman och berätta om och kämpa för någonting. Så de här organisationerna formas utifrån de som engagerar sig. Och en grej med flamingos är att flamingos får sin färg av räkorna de äter. Därför ser de rosa. Organisationernas färg blir av, skapas utifrån medlemmarna själva. Så därför så kan man se de här organisationerna som flamingos. Vissa är mer gröna organisationer, vissa är mer röda, vissa är mer rosa. Det här är en organisation som heter Move On. Det är den som hela den här formen av digital aktivism började med. Det började med Move On betyder är en del av en maillista som var från 1998 som två personer grundade för att man ville att Bill Clinton under Monica Lewinsky-affären att han inte skulle bli, han skulle bli ställd för riksrätt och inte misstroendeförklarad. Så det man skulle göra var att move on från Lewinsky-affären. Deras maillista fick runt 500 000 på underskrifter och den gick inte igenom. Men det var det som var grunden för att skapa den här organisationen. Så därigenom så var den nya typen av aktivism förr. Det här är en tysk organisation som heter Kampakt. Den är inte så himla känd i Sverige, men den är väldigt stor i Tyskland. Det var två tyskar som åkte över till, som hade sett Move On, hur den hade byggts och blivit större. Och så hade de använt, så tänkte de, det här måste vi ta till Tyskland. Så då tog de konceptet till Tyskland. Och de har blivit så framgångsrika. De har nästan 40 anställda i Tyskland. Och de driver väldigt mycket miljökampanjer. Till exempel så var de en stark drivkraft till att Tyskland nu håller på att avveckla kärnkraft efter Fukushima. Så här, de jobbar väldigt mycket med, det här är en typisk, de är väldigt duktiga på offline-verksamhet. Så det här är en av deras kampanjer där de har samlat ihop pengar till ballongerna och fått sina aktivister att vara med och släppa ut de här ballongerna. Och så tar de väldigt mycket kort för att kunna liksom visa upp sin verksamhet. En liknande organisation, den brittiska varianten av samma typ av organisation. Den heter 30 Degrees. Och de arbetar också väldigt mycket med att de frågar sina medlemmar, vad vill vi göra? Vad ska vi göra? Vad tycker ni är viktigt? Och på det sättet så skapar man, deras främsta kampanj har hittills varit att de räddade de nationalparkerna i Storbritannien, de höll på att bli privatiserade. Så då skapade de en kampanj mot detta och de fick faktiskt igenom de här nationalparkerna inte skulle säljas ut. Och detta gjorde man genom att man skapade först en namninsamling för att liksom få folk att känna att det här är vårt. Och sen skapade man liksom en... sen så började man mejla personerna och skapa en relation kring själva frågan. För man måste skapa en relation med de som har skrivit under. Att de ska känna att ja, man kanske ska göra någonting mer än att bara skriva under. Och dela sociala medier. Kanske ska göra andra saker. Därför så de har haft mycket kampanjer kring att den här, hur skogarna ska räddas och demonstrationer och liknande. Men även de har tappat räkningen på hur många parlamentariker de har fått blivit sparkade på grund av olika former av skandaler som 30 Degrees har uppmärksammat genom sina medlemmar. Men det här är som sagt, det här är ju nationella organisationer som verkar främst för sitt eget land.
men även om, och mot EU och liknande. Men det finns en annan organisation som är större, som är mer världsomtäckande. Och det är Avas. Avas är världens främsta organisation. Och det betyder röst. Namnet betyder röst på flera olika språk i Mellanöstern och Asien. Och man har, som ni ser, över 40 miljoner medlemmar. Och som sagt, med medlemmar så menar man personer på sin mejllista. För det kanske är lite förvirrande för människor som är vana vid att tänka medlemmar som en person som går på mötet, som går på ett möte och som är med på stämma och som är liksom fysiskt närvarande. Men i en sån här organisation och de liknande organisationerna, då är medlemmar, det är lite fluktuerande. Det betyder inte att man är med på allt. Man är inte med på alla kampanjer, man är med på de kampanjer man själv tycker är viktiga. På detta sätt så kan man kanske någon kan tänka att det här är kliktivism, men bara att man är liksom flyktig. Men det gör istället att människor brinner mer för det man gör, verkligen de kampanjer man verkligen jobbar med. De brinner man för. Så behöver man liksom inte skriva under på allting, utan man väljer själv. Och på det sättet så blir det ju mer att du får känna själv av vad som är viktigt istället för vad någon annan tycker åt dig. Men som sagt, Avas då, för att återgå. Avas är, som ni ser, bara i Sverige så har de 240 000 namnunderskrifter på olika kampanjer som svenskar har skrivit under. Då finns Avas inte ens i Sverige. Men det har ändå nåtts via till Sverige på grund av att det är så globalt. Och att det är så stort. En av Avas främsta segrar är att man fick igenom en lag i Brasilien som över 20 miljoner människor har skrivit under den kampanjen som var emot korruption. Att politiker i Brasilien inte kan bete sig hur som helst, utan att det får konsekvenser, vilket inte riktigt var fallet var innan. Så det har påverkan, sån här typ av kampanjer som har internet som sitt verktyg och inte som någonting man gör för man måste, utan man använder det strategiskt genom att mejla och dela upp sin mejllista, vilka tycker är viktigt, vilka tycker vad är viktigt och vad kan man göra typ. Och just det, jag får gärna ställa frågor om ni undrar någonting. Så det jag beskrev innan, det var organisationer som har som främst för egna, som där en grupp, liten grupp människor skapar en kampanj som medlemmarna efterfrågat genom olika former av formulär eller att man har känt av medieläget och liknande. Men det här är change.org, eller change. Där kan vem som helst skapa en kampanj. Och vem som helst kan sätta upp. De andra organisationerna, de är, vad man ska säga, progressiva. De har kanske ingen speciell partibeteckning. Alltså, ja, Move On har det, de är demokratiska. De står med demokraterna främst. Men de är liksom inte partipolitiska på det sättet. Change.org, de är helt neutrala. Där kan en organisation som är för friskolor kampanja, samtidigt som en organisation som är mot friskolor kampanja, de kan göra det samtidigt. Men det som de inte accepterar, det är rasism och hatbrott och liknande. De kampanjerna får inte komma upp. Men utöver det så kan liksom vem som helst på den politiska skalan vara med. Ja. Vem driver den? Den är vinstdrivande. Det är ett eget företag. Alla de här organisationerna de kallas för NGOs. De drivs av sig själva. Och de pengarna de får in är av medlemmar. Till exempel Kampakt fick in runt 500 miljoner svenska kronor 2013. Vilket är fascinerande summa pengar som, alltså det är vänster, det är alltså progressiva krafter som går ihop gemensamt
skapa detta. Så det finns liksom det här med att många pratar om att högern har så mycket pengar och att men skillnaden är att högern har mycket pengar fast i väldigt koncentrerat. Men vänstern har att alla har lite pengar. Men om man ger lite pengar till någon man verkligen tror på så kan det skapa väldigt stor skillnad. Till exempel om man kan förbjuda kärnkraft i Tyskland. Men hur bad de sig åt? Alltså, tänker på de här till Avas och så skriver man ju på så här, signed petitions och så. Ja. Alltså hur mycket liksom... Jag förstår inte riktigt hur de fick igenom till exempel det med kärnkraft. Var det genom namnunderskrifter och hur många namnunderskrifter måste man ha för att folk ska lyssna på? Eller var det pengar liksom? Det var namnunderskrifter och namnunderskrifter, mejla politiker, skapa demonstrationer, manifestationer. Och de hade visserligen fördelakten också att Tyskland har en tradition av att vara väldigt negativt ställd till kärnkraft. Men Fukushimas katastrofen nu spädde på det. Men att genom att mejla, göra namninsamling, demonstrationer, att visa både med kroppen och med sin och på i digitala medier, att göra det samtidigt och då göra så här fota och visa liksom fota det som man gör med fota det man gör offline och sen visa det online. Då smälter det samman på ett väldigt bra sätt. Men som sagt, change.org, det här är faktiskt det exemplet jag har här. Neka Julien Blanc inresetillstånd i Sverige. Det är från nu i november. Ni som inte vet så är Julien Blanc, han är en man som han lever på att han åker runt och har föreläsningar om hur killar kan ragga på tjejer. Och hans raggningstekniker är i stort sett det är väldigt nära trakasserier. Alltså det är ju stort sett sexuella trakasserier. Han har blivit förbjuden att komma in i en rad olika länder. Och där har han fått han skulle hålla 3 eller 4 föreläsningar i Sverige. Och då blev det ett ramaskri kring det. Och då var det en person som startade en kampanj på change.org. Och hon fick på 3 dagar fick hon in 18 000 mailadresser. Eller 18 000 namnunderskrifter från folk som tyckte att det här var för jävligt. Och efter 2 eller 3 dagar så då fick inte han komma tillbaka. Då fick inte han komma hit. För då hade den här kampanjen hade gjort att de personer som hade bokat honom, de ställde in. För de märkte att det här kommer skapa negativ publicitet. Det här kommer inte vara bra för oss. Så den typen av påtryckningar kan verkligen ge effekt. Så då kan man undra, jag har ju pratat väldigt mycket om internationella exempel och hur man på internationell basis kan göra det, kan kampanja och vad andra länder har gjort. Så nu tänkte jag berätta om vad det finns för liknande organisationen i Sverige, förutom då skiftet som jag nämnde innan. Så jag tänkte prata om interrasismen. Interrasismen är ju främst en blogg. Men de har ju över 150 000 människor som har likat deras Facebook-sida. Och de har ett otroligt genomslag i svensk media. Och kan på det sättet påverka svensk debatt. Nyligen så kunde man buda på domännamnet sd.se. Och då kom interrasismen till sina följare och sina läsare. Nu köper vi sd.se. Nu ska vi inte låta rasisterna få sd.se. Och vad är en vecka så har man lyckats få ihop över 120 000 kronor.
genom gräsrotsorganisation, genom gräsrötter. Det var främst liksom personer som pytsade in en femtilapp, en hundring. Och det visar verkligen hur stark den antirasistiska rörelsen i Sverige är. Hur många som känner att nej, vi ska inte låta dem vinna. Nu kan man ju tyvärr säga att SD vann, för dem, men inte till vilket pris som helst. De fick betala 200 000 kronor för SD.se för att man hade varit med och drivit upp priset. Vilket gör att deras kampanjkassa är 200 000 kronor fattigare. För att det var ju i stort sett SD som köpte namnet själva, domännamnet själva. Och pengarna sen som man har samlat in, som du ser, går oavkortat till gräsrotsarbete för den antirasistiska kampen. Så det visar ju verkligen hur starkt det här är. Att det finns väldigt mycket sprängkraft i att gå samman många och inte bara arbeta och göra det metodiskt. Och inte bara, och att om man startar en om man känner att någonting är för jävligt, att man då kan att man då startar en kampanj på det och sen följer upp med dem som har skrivit under kampanjen eller Facebook-eventet eller Facebook-sidan, att man har en dialog med dem man pratar med. Eller en dialog med dem som tycker det här är viktigt. Och sen att gör det till någonting större. Det här är också ett antirasistiskt exempel som heter Tillsammans. Tillsammans för. Som har startat av Fryshuset. De har lokalorganisationer över hela Sverige. Det jag har här är Tillsammans för Malmö. Där de kämpar för... Där man har startat dialoger mellan olika människor. Dialoger om antirasism och hur man kan bekämpa det genom att mötas. Och det är vem som helst får man med. Och det ska vara över nationsgränser och inte att man ska stänga in sig i rum för sig själva. Och på det sättet ska kämpa för ett öppnare samhälle. Det här är också ett exempel på en väldigt bra svensk organisation som heter Fatta. De vill ha en samtyckeslagstiftning i Sverige. Alltså att båda parter ska vara för när man ska ha sexuellt umgänge. Problemet med Fatta, det är att man slåss för en sak. Eller att man har ett uttalat syfte med sin organisation. Och det är att man ska få igenom den här samtyckeslagstiftningen. Hur ska man sen... Man har ju liksom skapat jättemycket energi kring detta och verkligen fått frågan på dagordningen och gjort att fler blir uppmärksammade på hur viktigt det är att båda parterna vid sex tycker att det är okej, att man inte, att det är våldtäkt, inte att man ska lagstifta bort våldtäkt. Men problemet är bara att vad händer sen om antingen att utredningen som har lagts, att den säger att man ska lagstifta eller att man inte ska lagstifta. Vad händer då? Hur ska man då göra med den här energin? Ska man byta fokus och liknande? Det är det som är grej. Så man har ju skapat en jättebra gräsrotsorganisation för just den här frågan. Men sen då? Vad ska man göra sen? För det är ju väldigt bra när man har samlat de här människorna som tycker samma sak. Att man kan få dem att tycka för någon annan fråga. Då måste man ju kunna fråga sina medlemmar sen. Nu har vi lyckats med detta. Vad tycker ni sen vi ska göra? För som sagt, det är ju en sån här organisation är ju en flamingo. Nu är det våldtäkt som är... Och jämställdhet... antivåldtäkt som är den här organisationens färg. Vad ska man sen göra? Men det här är ju som sagt, det här är ju politiska organisationer, men man är inte partikopplade på samma sätt. Man är inte knutna till en svenskt parti på det sättet att man står för en viss, att man vill in i riksdagen eller in i
in i kommunfullmäktige eller något sånt där. Och det kanske är bra på ett sätt, för att man kämpar för att man ska påverka politiker. Man vill inte bli politiker själv. Men då kan man tänka sig, finns det någon politisk organisation som är väldigt bra på den här typen av gräsrots, att samla människor på internet och skapa en nätbaserad organisation fast man vill in och bli politiker. Och jag tycker att det finns en. Och det är FI. FI har varit väldigt duktiga på att använda internet i sin fördel. Att man har skapat en kultur, en digital kultur kring för FI-are. Men som sagt, man är inte oberoende på samma sätt, vilket gör att de frågor man driver, de hörs främst av de redan invigda. För en sak med internet är att det blir mer och mer polariserat. I och med att Facebook och andra sociala medier, de segmenterar allt mer. Att en person som bara gillar SD-frågor, gillar SD-sidor och liknande, de möts inte av FIs budskap. För det når inte deras sfär. Vilket gör att det blir mer och mer polariserat. Medan någon som har bara gillat jämställdhetsfrågor, FI, miljö, liknande, de nås inte av SD. Så det är det som har varit mycket problemet. Jag tror är problemet med varför politikerna, eller varför journalister blev så tagna på sängen över SDs framgångar, är att politiker har inte nåtts av SDs budskap i sina sociala kretsar. Och det är det med de här organisationerna som spänner sig över flera frågor. Man vill få folk att bli medvetna om flera frågor, inte bara sina egna. Även om man kanske bara skriver under de frågor man tycker är viktiga, så nås man av budskapet från frågor som man kanske från början inte tyckte var intressanta. Till exempel en människa som skriver under för arbetsrättsfrågor, att man ska tycker att kollektivavtal är asviktigt. Och kanske man inte är så jätteintresserad över hur det går för djur och natur. Men en organisation som spänner sig över både arbetsrättsfrågor och djur och natur, då får man ett blandat budskap. Då kanske man kommer på att, ja men gud, det här är också viktigt för mig. Fast jag kanske inte tänkt på det innan. Det är skiktet en sån. Ja. Vi försöker i alla fall. Vi har varit ganska dåliga på att hittills plocka upp miljöfrågor. För ingen av oss som kan miljö så himla mycket. Men vi har börjat samarbeta med en miljöorganisation, så att vi kan lära oss mer. Medan vi kan lära dem hur man når ut med sitt budskap på ett bättre sätt. Så vi vill gärna få samarbetspartners. Skiftet som vi samarbetar med 350.org. Så exempelvis Avas, de har drivit miljö så här, att man inte ska hugga ner regnskogen i Brasilien. Och det gjorde man tillsammans med WWF och andra organisationer och Greenpeace. Så att det här är liksom inte, de här organisationerna finns inte till för att man ska, att de är ensamma, utan det är samarbete som är lösningen. För din ensam är aldrig stark, utan man måste samarbeta för att kunna skapa förändring. Vill ni ha fler att samarbeta med? Ja, vi vill absolut. Vi har funderat på ett samarbete exempelvis med pensionärsorganisationer, för att vi tycker att pensionärer är en grupp som inte syns i media särskilt mycket. Och pensionärers situation och framtida situation. Så vi vill uppmärksamma det exempelvis. För vi känner att det är en väldigt stor väljargrupp. Men pensionärers frågor hörs inte så himla mycket mer än pensionärsskatten. Men det finns väldigt mycket annat man kan ta på. Men det är ingen som pratar om det.
Jättebra, jag var på föreläsning i måndags hos PRO och det sa precis samma sak, att politiker pratar pyttelite om pensionärer som är en sån väldigt stor grupp samhällsmedborgare som har gjort så mycket på vårt land också, så att, bra. Precis, så det är liksom man får börja, vi vill tänka, sådana här organisationer tänker inte på en grupp, utan man ska tänka på alla. Det är, och i och med att organisationen består inte av en liten elit, utan det är, den skulle inte finnas om det inte var någon som skrev under. Och kampanjer som inte går bra, de kastas. Det är liksom inte så att en organisation som exempelvis 30 Degrees eller Campact, att de skulle driva en kampanj som ingen tyckte om. Bara för att de som kanske är anställda för att administrera organisationen, att de tycker den är viktig. Utan man får liksom släppa sin egna personliga åsikt och se till vad den stora gruppen tycker. För det är liksom we är tanken och inte us. Så, var det 7 eller? Vi har tid tror jag, absolut. Ja, så om ni har några som har frågor och så är jag jätteöppen för att, jag tycker det är jättekul att få frågor. Ja. Ja. Hur många är jag? Finns det liksom en liten arbets- eller en kärntrupp? Hur många är ni för? Kan du, har du möjlighet att upprepa frågan bara? Ja, frågan var hur stor kärngruppen är på, som arbetar med skiftet. Och vi är väl 10 pers som gör det här på vår fritid. Som gör det här vid sidan av arbete och studier. Och som känner att det här är någonting vi vill göra. Ja. Uppfattar du 10 personer som en bassiffra, alltså för kontinuitet respektive att man ska få någorlunda konsensus, så får man göra. Frågan var hur bra det är med en grupp på 10 personer, att hur bra om storleken var bra. Jag känner att det beror på storleken på organisationen. Till exempel Campact, de har ju 37 anställda, men det är en mycket större organisation. För oss är 10 pers ganska lagom för att vi är en startup, eller vi är uppstartsfas. Och vi har liksom inte, om vi hade varit fler så hade det blivit mer moment. Men i början så är det keep it tight, verkligen keep it tight. För att ju fler personer, om man är många så börjar man gärna tänka att om jag behöver inte göra så mycket för att någon annan gör det här. Men om man är en liten grupp så känner man inte samma sak, att shit, någon annan gör det här åt mig. Utan nej, jag måste göra det nu. Om inte jag skriver detta så kommer inte ingen annan skriva detta. Ja? Du sa att ni gjorde det här på er fritid. Jag var lite nyfiken på hur stor del av er fritid det här tar. Några timmar i veckan ungefär. Frågan var hur mycket stor del av fritiden det tar. All fritid, i stort sett. Vi brukar skämta om att vissa har hobbys och att man har ett jobb och en hobby. Vi har en jobby som gärna kryper in på tid som skulle gått till jobbet eller studierna. Till exempel när jag blev involverad så var jag i slutfasen av mina studier. Och jag hade pluggat jättelänge och jag var ganska trött på det, men jag visste inte att jag var trött på det. Och så blev jag involverad i det här projektet. Och helt plötsligt så var det här mycket, mycket roligare än att plugga. Så att jag var precis på håret att jag klarade av mina sista kurser, för att all tid gick åt det här istället. Så man kan se på mina betyg var projektet kom in i bilden, för att började jag få sämre betyg. Då var det bara, jag blir godkänd så jag är nöjd. Så engagemang i grejen. Ja. Jag har en fråga också. Det kom någon fråga på Facebook just om exemplet med TTIP. För ni har ju på något sätt blivit, som jag upplever, en av de tydligaste rösterna i det svenska, i Sverige. Ja. Kring att diskutera handels- och investeringsavtalet med TTIP. Vill du berätta någonting om det som ett case på något sätt, för hur ni jobbar? Absolut. Hur
många här känner till, någon som inte känner till, hur många känner till TTIP? Okej, de flesta. Men okej, TTIP är ett transnationellt handelsavtal mellan EU som en och USA som den andra. Och i det här handelsavtalet så ingår en hel del grejer som man kan ifrågasätta. Till exempel en klausul som heter ISDS som går ut på att företag ska kunna stämma stater om landets lagstiftning hindrar företaget i fråga från att kunna göra vinst i Sverige, i exempelvis Sverige. Till exempel så skulle man kunna i handelsavtal, teoretiskt sett så skulle man kunna stämma Sverige för att vi har ett systembolag, eftersom att det gör att vi stänger en marknad för att vi har ett monopol på alkohol, vilket gör att så här, att man inte kan skapa stora etablerade kedjor som säljer alkohol kan inte komma in i Sverige. Men det vi tänkte med TTIP var att vi tog en fråga som var relativt okänd i Sverige och tänkte, hur jävlar ska vi göra den här känd? Varandra, vi ska försöka få så många som möjligt att känna till någonting som är jättekrångligt. Och på det sättet så är det en ganska svår sak att kampanja kring. För att det krävs ganska mycket förkunskap för att förstå vad det är för någonting. Men vi tänkte att vi ska göra det här så enkelt så att nästan vem som helst kan förstå vad det är vi pratar om. Så därför så vi började med att vi mejlade ut till alla som hade likat, som hade gett Alliansfritt Sverige sin mejladress. Och så mejlade vi ut till dem och berättade om att vi hade bytt namn. Och att då hade vi runt 17 000 mejladresser. Så vi har gått från 17 000 mejladresser till snart 45 000 mejladresser sen i oktober förra året. Så det är ganska aggressiv tillväxt. Men vi började mejla dem och sen mejlade vi media och berättade om det här gör vi nu. Och sen så började vi skriva om det på vår egen blogg. Eftersom att vi fortsätter att, trots att vi för kampanjer så skriver vi fortfarande som om vi vore en nyhetsförmedlande blogg. Så vi började skriva jättemycket om TTIP på ett sätt som inga andra medier i Sverige hade gjort innan. För tidigare så hade medier skrivit ganska komplicerat. Men i och med att vi vill få en folkrörelse betyder att man måste göra så att alla förstår. Det här är min kritik mot FI, det är att man inte för feminism på ett sätt så att alla förstår. Så vi vill att alla ska kunna förstå det här. Att det här är någonting som är negativt och det här är farligt. Så genom att få alla att förstå det så började ju journalister skriva om det, eftersom att då förstod de vad de skrev. Tidigare när de hade skrivit om det så märkte man att de hade inte riktigt förstått vad de själva skrev. Utan de hade rapporterat om det för de hade sett det i utländsk media. Och att okej, om brittiska tidningar skriver om det så måste det vara viktigt typ. Så därför så gick vi igenom det och satte oss själva in i det så att vi kunde skriva så att andra förstod. För om jag skriver ett blogginlägg så vill jag förstå det själv. Så vi skrev blogginlägg, informerade människor om caset. Och sen så drev vi på Facebook, vi driver det på Twitter. Och vi har även så här kollat hur folk vill engagera sig själva, om man vill göra olika former av aktioner. Vi har planer på att vi ska ha demonstrationer kring det gemensamt. Jag vet att Kampakt, den tyska organisationen, de driver också den här kampanjen. Och även 38 Degrees och flera andra organisationer i Europa. Så därför så vill vi kunna skapa, det här liksom vi vill få att det är många som tycker det här är viktigt. Genom att skriva så att alla förstår. Och det är verkligen det viktigaste, att få alla att förstå vad det är man säger. För det är inte kul att, alltså, man delar ingenting om man inte förstår vad som sägs. Så det är det vi försöker med TTIP, är att informera människor så att
så att man känner att det här är viktigt för mig. Jag känner att jag kan påverkas av detta. Krydda med exempel, mejla och tryck på. Och ja. Var det bra? Absolut. Vad gör ni av underskrifterna? Jag sen undrar också att det finns det, i vissa fall finns det ju en gräns att man måste, om man samlar upp sig så många namnunderskrifter, då kan de ha rätt att få igenom en folkomröstning. Ja, det är på lokal nivå. Det är bara på lokal. Ja. Alltså i en kommun. Ja, i kommunen, ja. Ja, det är bara i alla fall om vi pratar Sverige. Ja, i Sverige då. Sen i andra länder så... Ja, för det finns ju någonting, det här stoppa TTIP, det är också ett medborgarinitiativ. Och ett medborgarinitiativ går ut på att 7 organisationer i 7 olika EU-länder går samman kring en fråga och lämnar och ska starta en namninsamling. Och när de får ihop 1 miljon underskrifter, då måste EU-kommissionen ta upp den här frågan. Och TTIP är väldigt, väldigt nära på detta. Att stoppa TTIP är väldigt, väldigt nära att få ihop 1 miljon underskrifter. Jag tror nästan de har fått ihop det nu. Så... Och vad händer då innan EU? Alltså då måste de ta upp det, men på vilket sätt? Nej. EU är en väldigt... ganska antidemokratisk organisation ur den synvinkeln att EU-kommissionen som tar fram lagförslag inte är folkvald, men Europaparlamentet och ministerrådet är det. Men de som tar fram lagförslag är inte det. Vilket gör att det är svårt att veta exakt hur beslutsfattningen kommer gå. För det beror på hur initiativet ser ut. Alltså det sätter ju press. Det sätter press. Det måste ju gå via, alltså om de ska signera TTIP i färdhandla så måste det ju gå både via ministerrådet och parlamentet. Precis. Så att om parlamentet och ministerrådet inte röstar för så kommer det inte gå igenom. Nej, exakt. Så det, ja. Det hon sa det var att ministerrådet och Europaparlamentet måste rösta ja för ett lagförslag som kommissionen har lagt. Och genom att vi medborgare gemensamt visar att vi inte tycker det här är bra, på det sättet kan vi visa att då kan vi sätta press på politiker som våra politiker, svenska politiker som sitter i Europaparlamentet och på regeringen som ingår i ministerrådet. Att nej, ni får inte rösta ja till det här, för att då kommer ni inte, då sätter ni er på tvären med oss som har valt er att ni ska representera oss. För ni är, vi lever i en, där vi har liksom representerat, ni är liksom representerade av oss, ni representerar oss. Och röstar ni ja till detta så representerar ni inte ni de som har valt er. Så på det sättet så funkar det för organisationer, för gräsrotsorganisationer att använda sig av medborgarinitiativet. Och det uppmuntrar också till att människor över hela Europa kan komma samman kring frågor, vilket jag tycker är jättebra. Vet du några exempel där det har skillnad? Ja, det finns ett initiativ som heter Rätten till vatten. Rätten till rent vatten. De fick ihop 1 miljon underskrifter och jag tror faktiskt att det gick igenom. Jag är inte helt säker, men gjorde inte det? Nej. De menade att alltså det handlar om att vatten ska kunna privatiseras. Just det. Och tyvärr så sa de utifrån i EU att det var ingen fråga som de äger i Bryssel, utan det är upp till varje enskilt medlemsland. Så det är på paus i alla fall. Hittills har de... Som sagt, mitt exempel stämde inte eftersom att det var att man skulle ha rätten till, man inte fick privatisera vatten. Och EU sa då att man äger inte den frågan. Och det är det som man som kommissionen kan säga, att som är problemet med den typen är att man säger att nej, men det här ligger på medlemmarnas bord. Det finns ett exempel på en organisation som var abortmotståndare, som heter One of Us, som menar att EU inte ska kunna, man ska inte finansiera
verksamheter, mänskliga embryon förstörs. Vilket i princip är kliniker där det genomförs aborter och så. Men då sa EU, det här är en social fråga. Så det ligger på medlemsländernas bord. Men som sagt, det är EUs pengar det handlar om. Och i det fallet så var det ju bra att EU sa att nej. Eller jag tycker i alla fall det. Att det var ju bra att EU då sa att nej, det här ligger på medlemmarnas bord. För det betyder att man kan fortsätta finansiera kliniker där det genomförs aborter i länder som annars är väldigt restriktiva med just den frågan. Ja. Precis. Men de kan ju inte säga det om TTP. Nej, precis. Det är därför som är så bra att vi driver just den här frågan. För vi kan omöjligt vara för EU att säga att det här ligger på medlemsländernas bord. En grej som också är bra är att vissa, eftersom det är så komplext, så vissa delar ligger på medlemsländernas bord. Det betyder att det kommer antagligen aldrig vara så att det bara är parlamentet, utan det kommer vara så. För att om frågorna bara ägs av kommissionen, då måste de inte tillfråga ministerrådet. Så att det krävs att det finns frågor i som också angår länderna. Och TTP är som tur var så komplicerat, så det måste liksom bra. Ja, man kan, alltså, TTIP är som sagt väldigt komplext och stort. Så då kan man, det är som en gigantisk kaka där man kan liksom plocka saker som man tycker är bra och tycker är dåligt och använda det på olika sätt. Det är som Svenskt Näringsliv driver ju väldigt hårt för TTIP, vilket märks genom att de har mycket, mycket ekonomiska muskler och liknande. Och de plockar ju det som är positivt. De lägger ju positiv benämning vid frihandel. Det är ju bra, för vi vill ju ha ökad handel. Och så skuggar man det som är negativt, medan andra sidan gör tvärtom. Det är det som man kan se exempelvis på change.org, den sidan jag tidigare nämnde. För där kan man se att hur olika sidor kan highlighta olika saker beroende på vad man tycker är viktigt. Ja. Vad är tidsplanen för det här? För TTIP? Vad är agendan? De ska ju förhandla. Ja, de ska förhandla nu till våren. Men motståndet har växt väldigt starkt i USA. Tack vare främst den organisation. Tack vare det starka motståndet i Tyskland. Och det kommer nog göra att det försenas. Och sen så kommer presidentvalskampanjen dras igång. Det är 2016 så kommer... Ja. Det är republikansk president. Det vet... Alltså det har med att... Den presidentvalskampanjen i USA är väldigt lång. Det är nu nästan ett år. Så att när USA har sin presidentvalsperiod, då händer inte så himla mycket med amerikansk politik. För då fokuserar alla på att kampanja. Så antagligen så kommer det fördröjas, för att just på grund av det folkliga motståndet. Vi har även en kampanj om en pojke som håller på att bli utvisad i Nordkorea, som det är väldigt nära att det är en kampanj vi fört som har blivit mest den har gått snabbast upp, den har gått väldigt väldigt bra på väldigt väldigt kort tid, och det är främst för att människor känner till ämnet, man känner till Nordkorea och man vill inte skicka dit någon som inte vill dit på semester och upplever en diktatur. Och det här är en pojke, han är 17 år och har tagit sig från Nordkorea till Sverige. Och på grund av brister hos Migrationsverket så riskerar han att skickas tillbaka dit. Så
Om ni känner att någonting av det jag sagt är att ni känner att det är viktigt eller så. Och att, ja men jag kanske vill bli en del av det. För vi växer och ju mer vi växer desto mer inflytande får vi. Och ju mer inflytande vi får desto viktigare blir vi på, som en maktfaktor. Så vår insight heter då skiftet.org. Vi finns på Facebook, Twitter och Instagram. Och att bli medlem med att du skriver under en kampanj. En av våra kampanjer, alternativt bara skriver på att man vill gå med i nätverket. Så var det jättekul. Så tack för mig.